Man väger in senast 40 minuter innan loppet, men oftast gör man det samtidigt som man blåser senast en timme innan loppet då. Och där du behöver med dig, eller du måste ha med dig när du väger in, är det hästen har på ryggen. Sen väljer du själv vad, du har på, vad hästen har på ryggen, men det måste väga, du och grejerna måste väga minst 65 kilo. Och här är en padd då som jag har närmast hästen. Och så sadel med lite tillbehör. Hjälmen jag har på mig. Och jag har svårt att komma upp i 65 kilo, så jag måste ha lite extra vikter. Och numret som hästen ska ha på sig ska vara med. Rösta. Och så ska jag hålla pisken i handen. Så. Ska jag prova att väga in med det här. En sekund bara. Oj. Är du nöjd så lite? Nej. Nej, jag måste lägga till en till vikt. Ja. Det är lite olika från båda till båda. Lägga till en sån här vikt till viktboll. Man måste bra väga in med lite marginal till 65 kilo. Och du sätter sig lite och kan gå ner under loppet. Ja, men visst. Det där blir perfekt. Det blir så, 65-5. Ja. Tack. Nu har jag letat på tränaren till hästen som jag ska rida. Ska jag värma henne idag? Nej, vi har värmt henne för vagn. Och det känns bra. Hon känns pigg och glad som vanligt, fast kanske lite mer taggad än hon brukar. Men det är nog positivt, tror vi. Och det finns hov så att hon kommer gå barfota runt om idag. Man får hem programmet en vecka innan start ungefär. Och då har man chansen att läsa på lite om hästarna, vilka man möter. Jag brukar även gå in på datan och kolla lopparkivet, vilka som är startsnabba. Och, ja, så jag har lite koll på ungefär hur loppet kan bli. Sen vet man ju aldrig innan. Men, så man har lite hum om hur du vill rida. Som idag vet jag att jag har en startsnabb häst i nummer 6. Men jag vet också att nummer 4 kommer bli stor favorit. Så då kanske jag tar det lite lugnt och lägger mig i rygg på henne. Hade det varit tvärtom, då kanske jag har laddat med min. Och så har hon fått lägga utvändigt. Lite sådana grejer kan man kolla innan loppen. Så man har lite hum om hur man ska rida.